Välkommen till en meditation där du ska få gå in i ditt inre rum. Och du kan börja med att lägga dig ner. Lägga dig skönt på ryggen. Bara känna att hela kroppen flyter ut. Och känna att benen blir tunga, dina höfter blir tunga. Känna att hela överkroppen blir tung. Och dina armar vilar tungt vid varsin sida om din överkropp. Gärna med handflatan uppåt, där du känner att du tar emot allt som kommer till dig. Kanske behöver du justera huvudet lite grann genom att bara rulla det lite grann sida till sida. Bara för att hitta ett skönt läge någonstans mitt emellan. Bara blunda om du inte redan gör det. Så känn in dina andetag och känn hur din kropp känns just nu. Och känn dina andetag. Du andas in det långa djupa andetaget. Fyller på magen med luft. Hela vägen upp till bröstkorgen. Hela vägen upp till nyckelbenen. För att sen bara andas ut igen. Tänk att det är renande andetag. Så du andas in, fyller på med syre. Och andas ut och bara luftar allt det där som inte längre är ditt. Allt det där som du inte längre vill ha kvar. Det andas du ut. Så andas in dina långa djupa andetag. Fyll på med luft, syre. Och andas ut. Och bara andas in. Och andas ut. Känner att du börjar hitta stillhet i din kropp. Att stillheten börjar sprida sig. Ut i benen, ut i armarna och upp i huvudet. Du känner att allt blir lugnt. Du känner att kroppen blir tyngre och tyngre. Och du känner att du har välgörande andetag. Där du fyller på med syre. Andas in syret ner i lungorna. Vidare med blodet in i hjärtat. Där det sedan pumpas ut i resten av kroppen. Syret fylls på i alla muskler som behöver det. Alla delar i kroppen som behöver lite extra syre just nu. Extra energi. Ett system som bara går av sig själv. Med hjälp av ditt andetag. Du ska nu med hjälp av din fantasi föreställa dig en trappa som går neråt. Du står precis vid första trappsteget som är på väg neråt. Och med hjälp av din fantasi så kikar du dig omkring och ser hur den här trappan ser ut. Du bestämmer dig för att gå neråt. Ett steg i taget. Och för varje steg så känner du att din kropp slappnar av mer och mer. Det är ett par trappsteg kvar. Långsamma steg. Tar du dig neråt. Du kommer nu ner till en hall. Du ser en dörr. Du kikar lite extra på hur den här dörren ser ut. Du kollar in färgen. Du ser vilket material dörren är gjord av. Du kollar in handtaget. Du kollar in formen. Och bara tar in. Det är din dörr. Du öppnar dörren. Känner på dörrens tyngd. Ta ett kliv över tröskeln. Och där på insidan ser du ditt rum. Du kikar dig omkring. Och med hjälp av din fantasi så bygger du upp ditt inre rum. Du tar dig runt. Du placerar in möbler. Kuddar. Färger. Former. Material. Fönster. Väggar, tak. Det är ditt alldeles egna rum
Så klä dig på det sättet som du önskar. Du har nu skapat ditt rum. Du kommer fortsätta att skapa ditt rum. Du hittar ett ställe i det här rummet som du väljer att slå dig ner i. Ett ställe som är extra skönt. Ett ställe som du har valt ut. Där du känner att du får ro, att du får vila. Att du kan få den paus som du önskar. Du slår dig ner på det här stället. Så säger jag till när det är dags att komma tillbaka. Jag vet att det här är en plats som du kan komma tillbaka till när du helst vill. Så du börjar se dig omkring i ditt inre rum. Och börja ta dig från den platsen du är just nu. Du börjar gå emot dörren. Se dig omkring i ditt rum och se om det ser likadant ut nu som det gjorde innan. Och du lägger det här rummet på minnet. Du ser dörren. Studerar den. Observerar om den ser likadan ut på insidan som den gjorde på utsidan. Du tar tag i handtaget. Öppnar dörren. Och känner om det är någon skillnad i dörrens tyngd. Ta dig över tröskeln och ut i hallen. Dörren går igen bakom dig. Och framför dig finns nu trappan som leder dig uppåt. Du tar ett steg i taget. Och börjar gå upp för trappan. Du har nu kommit upp för trappan och börjar bli medveten om var du är någonstans. Du tar tre djupa andetag. Bara andas in genom näsan. Andas ut genom munnen.
Och så tar du tag i dina knä. Och bara kramar om dem lite extra. Låter dem närma sig ditt bröst. Och du låter fötterna, benen trilla ner åt höger sida. Vänster arm. Gå åt motsatt håll. Och blicken, näsan följer med. Och du låter knäna trilla över åt vänster sida. Och så låter du höger arm, blicken gå åt motsatt håll. Bara sträcker ut ryggen lite extra. Och så tar du tag i dina knä igen och bara kramar om dem lite extra. Och så ska du ta dig upp till lätt meditationsställning. Så börjar sätt fart. Gunga. Sätt fart på din kropp. Och kommer upp till lätt meditationsställning. Där du återigen hittar ditt andetag. Känner att du slappnar av. Bara sänker axlarna lång i ryggen. Hitta ditt långa djupa andetag. Och med dig nu har du ditt inre rum. Där du vet att du kan komma tillbaka och bara hämta den kraft som du behöver. För just det situationen kräver. Bara samla ihop händerna. Framför bröstet. Namaste.